Nu trädde vi in i september, vilket gör att utvecklingen fram till då vårt så kallade AlphaNet, vilket är nästa version i den nya uppdateringen av själva nätverket, då släpps. Vilket gör att vi ska onboarda existerande partners, befintliga kunder, och således genomföra en så kallad testsprint där vi då går igenom det vi har utvecklat, inhämtar information från partners, kunder, feedback för att sen staka ut nästa steg i utvecklingen, lite vilken inriktning vi ska gå efter. Efter AlphaNet släpps till då existerande partners och kunder, så fortsätter ju utvecklingen framåt tills december månad då vi kommer in i vad vi då kallar för mainnet, vilket är det fullskaliga produktionsnätverket av den uppdaterade infrastrukturen. Där är ju tanken då att omborda befintliga partners, kunder återigen, och således möjliggöra att användaren kan helt och hållet äga sin egen information. Då i form av ny implementering av blockkedjan, både publik och privat, och sen uppgradera de befintliga komponenter som vi har. Parallellt med utveckling av AlphaNet och Mainnet så kommer vi självklart fortsätta hårt med försäljning, samarbeten och partnerskap som kommunicerat tidigare. Vi upplever att den har påverkats väldigt positivt. Sen marknaden eller sen världen började uppmärksamma cyberrelaterade brott på en ny skala, så har reaktionen hos våra kunder i möten varit på en liten annan nivå. Tidigare så var folk lite rädda för att anamma ny teknik, trots att det är inom en gammal bransch egentligen. Men sen det här börjar uppmärksammas mer och mer och bolagen ser mervärdet i en decentraliserad lagringsmodell, så har vår respons varit av en helt annan karaktär. Sen ska man även ha en beaktning att det är väldigt få cyberrelaterade brott som faktiskt uppmärksammas. Det sker betydligt fler på daglig basis än vad vi hör och ser. Det här ger ju oss som bolag stora möjligheter. Om vi börjar titta på partner med rätt to prove, så har ju de idag en upparbetad kundbas på nästan till 300 kunder. I linje med vårt partnerskap så presenteras vi för deras befintliga kundbas, vilket gör att vi får en väldigt snabb och stark exponering mot redan uppvärmda kunder. Vidare så drivs to prove av ett väldigt säljstarkt team, vilket gör att vi även presenteras för nykunder. Och således då kan detta medföra att vi bygger en stabil intäktsgrund, kan man kalla det. Part nummer två är ju mer inriktade på offentlig sektor, sjukvården, kommun, landsting och stora bolag. Möjligheterna vi ser där är att vi kan bli presenterade för stora bolag, offentlig sektor, myndigheter och kommuner på en helt annan nivå i och med deras redan upparbetade tajta kontakter med de här aktörerna. Alltså vi har ju per idag presenterats för stora globala bolag och vi hoppas kunna komma vidare i de dialogerna här framledes. SecurePass, som vi släppte nyligen, är ju baserat på ett open source-bibliotek där vi har valt att implementera delar av vår infrastruktur och komponenter för att sätta vår egen prägel på det. Planen framåt är att implementera infrastrukturen ännu mer djupgående samt även därtill tillsätta då ytterligare komponenter för att göra flödet säkrare, driftsäkrare och sen även kunna utveckla funktionaliteten. Detta kan även möjliggöra en intäktskälla för oss i form av att vi då kan erbjuda datalagring som botten i den här produkten. Att informationen som skickas även kommer kunna sparas ner, kanske under ett begränsat tidsintervall eller permanent, vilket är helt upp till avsändaren. Men det här skapar ju således ytterligare intäktskällor för oss som bolag. Investerare bör definitivt hålla utkik efter uppdateringar i linje med vår roadmap. Roadmappen kommer ju långsiktigt att ta oss mot vår vision, som är ett självförsörjande datalagringsnätverk som då ägs av Sverige initialt. Vidare så ska investerare självklart hålla utkik efter avtal, samarbeten och partnerskap, alltså andra typer av värdehöjande faktorer.